dator dyker upp. Vem är du, vackra tjej? Henne vill man träffa, hur gör jag nu? Jag får fråga någon som vet. Sociala medier, inget som jag kan. Får fråga någon fjortis med mobilen i sin hand. Jag är man, jag liknar mest ett rad. Men ser ni? Kvinnor far, de har alltid koll. Nu förstår jag varför teknik är bra. Ska försöka få kontakt. Messa dig på nätet, väntar på ett svar.